Hörru du, vem är det som sitter med mig då? Pernilla Wiberg. Ja visst, det är Pernilla Wiberg, bravo! Kom, vi måste ta av den här kläderna för att hon har suttit nu och sett ut som Snövit. Oj, nu känner vi igen nu, vet du vad hon vann guldmedaljen i för någonting? Jag kommer inte på det. Vad var det för någonting? Storslalom var det. Keep shining. Vad var detta? No, you can always count on me. La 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 la. For sure. That's what friends are for. Nej, men sluta. Det räcker nu. For good times.